30. Vi har, ja, mellan 3 och 6 och 4 och 1 går. Så det var förändring i, så börjar jag där, så har jag 1 minus 6, alltså 6 där. Sen 4, förändring i x, så 4 minus 3. Ser ni att det här är negativ 5? Det dividerat med 1, så är jag negativ 5. Så det lutar sig neråt. Det faller. B. K. Är lika med. Jag börjar fortfarande där. Alltså 2 minus negativ 5. Dividerat med. Det ska vara parentes där. Och sen 4 minus negativ 3. Så har jag positiv 7. Dividerat med positiv 7. Lika med 1. C kan vi göra här. C. K. Vi gör så här direkt. Nu börjar jag där igen, alltså 1, och sen i där är 1 igen, 1, och sen 6, som är x, minus 3. Så får jag 0, dividerat med 3, det är det, 0. Så k-värdet för c är 0, den lutar inte sig. D. Jag börjar här. Därför jag har börjat med sånt, så börjar med den. Så att det blir kontinuitet. Det är 4 minus negativ 1. Där är negativ 1. Och sen har vi 2. Dividerat med förändring i x. 2 minus negativ 4. Så är det den här vill, den här. Så, det blir plus. Så negativ 4 plus 1, negativ 3. Dividerat med, den här blir plus också, plus 6. Här har vi negativ 1/2. Vill ni svara den i decimal? Negativ 0,5.